Okej, vi ska kolla på en jätteäcklig film som de här tre tjejerna precis har kollat på. Och du får håll in för ljudet bara. Och vet du... Alltså jag får panik. Det var typ en jätteäcklig film med en finne eller någonting. Ja. Ja, det var fan det vi skrev. Jag ska inte filma. Jag filmar inte den. Ja, men nej. Det här kommer vara jätteäckligt. Jo. His comedic chops are growing. Gud, men det var inte så stor. This is the guy before he dies. This is the man. Oh my god, you're from that. Det kommer ut ännu mer. Men för fan, alltså, vad är det för någonting? Bajs ifrån bordet. Jag sa att det ser ut som det är.